Då har jag en hårtork som har den här märkningen, hur stor ström drar den. Och då har jag att effekten är detsamma som U gånger I, alltså spänning gånger ström. Så strömmen är lika med effekten delat med spänning. Jag delar med U på båda sidor, så får jag P delat med U. Och effekten 1,8 kW, det är detsamma som 1800 då watt. Delat med spänningen 230. 1800 delat med 230. Och då får jag den till ungefär 7,8 ampere. Så svar. Hårtorken drar 7,8 ampere.